Den här videon handlar om den stora världsutställningen i Paris 1925, då Art Deco föddes, men också modernismen. Paris har arrangerat olympiska sommarspel 3 gånger. År 1900 arrangerade man också en stor världsutställning. 1924 var det dags för OS igen. Och då väntade man till året efter med en ny världsutställning, den stora Parisutställningen 1925. Nu vid OS 2024 utnyttjade man och framhävde själva staden Paris och floden Seine, precis som man alltid gjort tidigare. Eiffeltornet, en ingenjörsprodukt i järn, har rest sig över evenemangen. Det byggdes 1889 och lyste upp Paris år 1900. Men då ville många riva tornet för att det var så fult. 1925 ansåg Le Corbusier däremot att Eiffeltornet låg som en kristall högt över utställningens fula gipspalats. 2024 reagerade många parisare mot att man skulle behålla de olympiska ringarna på tornet. Men tornet har alltid varit en reklampelare. 1925 stod Citroën för den tidens största kampanj med 250 000 lampor i olika färger. Utställningen hade 3 huvudavdelningar, Nationernas gata och Grand Palais på norra sidan och Invalidesplanaden på den södra med Alexanderbron som länk. Och huvudentrén låg vid Place de la Concorde. Utställningen var ett sätt att framhäva Frankrikes kulturella och ekonomiska styrka och landets ledande position inom arkitektur, modern design och konsthantverk. Man balanserade mellan modernism och tradition, kontinuitet och förnyelse. När jag har tagit AI till hjälp så upprepas detta i varje avsnitt. Och en spänning mellan hantverk och maskintillverkning fanns ju i själva titeln på utställningen. Man ville också förmedla framtidsoptimism, så det blev en folkfest, ett sätt att glömma första världskriget. I finalen dansade 300 dansare från alla Paris ballettkompanier. Och då kan jag inte låta bli att tänka på OS-invigningen 2024. Parisutställningen 1925 var den första världsutställningen där konst och konstindustri stod i centrum. Enligt direktiven skulle föremålen ha en konstnärlig och modern prägel. Kopior av äldre stilar var strängt förbjudna, men underströk det dekorativa, exklusiva och lyxiga, trots ambitionen att representera vardagslivet. De franska paviljongerna upptog hela 2/3 av utställningsytan och fransmännen introducerade en ny modern stil, art moderne, stilen, och kärt barn har många namn. Art Deco fick ju sitt namn efter utställningen, men själva begreppet användes inte förrän på 1960-talet. Försvaret för Art Deco kunde låta så här. Bland Frankrikes paviljonger dominerade Art Decon. Mest omsusad blev den här. Den såg ut som en rik konstälskares hem, en fest för ögat. Rohlmann skapade en helhet från golv till tak genom arkitektur, möbler och accessoarer. Ett av utställningens landmärken var kristallfontänen som var upplyst inifrån. De stora franska varuhusen spred art deco-stilen, helt i linje med utställningens syfte att framhäva Frankrikes ledande position. Modet förändrades ju radikalt på 20-talet och Paris etablerade sig som modets huvudstad. Men det var inte bara art deco som gällde. Masstillverkning förde med sig en ny modern stil utan dekorationer, den internationella modernismen. Här talar man inte så mycket om tradition, man såg bara framåt. Ett exempel är Le Corbusiers radikalt moderna paviljong L'Esprit Nouveau, den nya andan. Arrangörerna försökte dölja paviljongen med ett staket runt om.
Men Le Corbusier överklagade och vann. Inredningen var lika revolutionerande med standardiserade möbler för massproduktion. Dessutom visade han ett projekt för radikal stadsförnyelse och billiga bostäder för Paris, en serie höga skyskrapor. Han förstod nog att ingen skulle nappa, men det var ett sätt att uppmärksamma modernistiska idéer. Även turistpaviljongens höga kubistiska torn i betong och glas signalerade en modernism. Franska regioner var representerade och Lyon-paviljongen visade en mer modernistisk och avskalad stil. De länder som deltog använde sina paviljonger för att uttrycka sin nationella identitet och kulturella särart, samtidigt som de gärna ville vara moderna. Exempel på nationella stilar var den polska paviljongen med influenser från polsk folklore och hantverk. Ett försök att skapa en polsk nationalstil samtidigt som man just ville förena tradition och innovation. Många länder anammade visserligen art decon, men lite försiktigt. Mer traditionell var till exempel den brittiska paviljongen som liknade en art deco-katedral, men med en mer konservativ framtoning som påminde om den georgianska stilen. Den italienska paviljongen visade landets stolthet över sitt arkitektoniska arv och man förlitade sig på skönheten i renässansen. Den spanska paviljongen såg ut som en traditionell spansk villa med torn och tinnar, glaserade kakelplattor och ett överflöd av detaljer. Den japanska paviljongen visade Japans förmåga att balansera tradition med modernitet, helt i linje med utställningens tema. Victor Huytas art deco-design för den belgiska paviljongen skilde sig från hans tidigare jugendstil. Den nederländska paviljongen med ett tak likt en pagod ville fånga mystiken från Ostindien där landet hade kolonier. Men den visade också Ritvelds rödblå stol och verk av Piet Mondrian. Här fanns Delftware som kombinerade traditionella motiv med modern formgivning. Och Nederländerna bidrog i hög grad till att forma den internationella utvecklingen inom design och arkitektur. Den danska paviljongen ingav en modern känsla. Keramik och porslin från Kunglig Dansk och silverföremål från Georg Jensen kombinerade skandinavisk enkelhet med tidens art deco. Och möblerna gav en föraning av dansk modernism några decennier senare. Den österrikiska paviljongen i betong var ett bra exempel på modern design. Josef Hoffmann var föregångare till alla stilar kan man säga, genom att kombinera funktionalitet med estetik. Och där fanns också en utställningshall av glas och järn av Peter Behrens. Och Josef Frank inredde ett café med sin berömda stol. Den sovjetiska paviljongen orsakade sensation med sin djärva asymmetriska form. Le Corbusier lär ha sagt att det var den enda paviljong värd att se på hela utställningen. Alexander Rodchenko, konstruktivismens grundare, gjorde modellmöbler för studier och kulturella aktiviteter. Efter utställningen kom de bort, men man har återskapat dem i Moskva på senare år. Den grekiska paviljongen var ett exempel på nyklassicistisk arkitektur som integrerats i den moderna arkitekturen. Och det var precis som Sveriges paviljong. För Svenska slöjdföreningen hade jubileumsutställningen i Göteborg 1923 varit en förövning i Paris. Paviljongen var ritad av Carl Bergsten i en nyklassicistisk stil med art deco-influenser. Man ser tydligt skillnaden mellan den svenska paviljongens 20-talsklassicism och den franska art decon. Paviljongen låg strategiskt vid Nationernas gata och förhallen var dekorerad av Olle Hjortsberg och här fanns en staty av Ivar Jonsson och möbler av Karl Hörevik och Carl Malmsten. I Grand Palais ställde Sverige ut i 2 salar, i den ena med textilier, i den andra med glas, keramik, metall och bokkonst. Vid Invalidesplanaden hade Sverige en möbelutställning med 3 rumsinteriörer
och en med svensk hemslöjd. Erik Wettergren skrev en bok om svensk konstindustri lagom till utställningen. Han skrev om den svenska konstindustrins 3 rötter. Och näst efter Frankrike fick Sverige flest priser, hela 36 Grand Prix. Och många hedersdiplom, guld- och silvermedaljer. Man poängterade att det handlade om nyttokonst. Genom en bättre form på vardagsvarorna skulle människor få en bättre miljö och i förlängningen ett bättre liv. Social estetik var ordet för dagen. Sverige fick beröm för att man kunde tillverka vackrare vardagsvaror för alla. Och man höjde den svenska glasindustrin till skyarna. Av 4 Grand Prix för glas gick 3 till Orrefors. Och Näverkvarns bruk var det enda företag som fick Grand Prix för gjutjärnsföremål. Och även textilierna fick beröm för sin äkthet och för att man tagit tillvara svensk tradition. Och det är värt att notera att vid den här tiden var tillverkaren, företaget, viktigare än själva upphovspersonen, designern. Idag är vi ju nästan besatta av att kunna belägga vem designern var. Intresset för art deco har kommit och gått. Just nu är intresset ganska stort och tillåtet kan man säga. De mer lyxiga föremålen och möblerna har kommit i fokus och säljs dyrt. Då passar det bra att kalla 20-talsklassicismen eller Swedish Grace för art deco. Uno Orén kritiserade hela utställningen i Paris. Däremot tyckte han att Le Corbusiers paviljong var nyskapande. Och här fick han och Gregor Paulsson idéer till Stockholmsutställningen 5 år senare. Gunnar Asplunds studiorum tyckte han var det mest moderna på hela utställningen. Och Asplunds Senna-stol hade en självklar form, ansåg han. Lustigt nog var Uno Orén den enda svensk som skapade en hel art deco-interiör med sin sofistikerade damsalong. Och han kritiserade den själv för han insåg att det behövdes ett helt annat förhållningssätt till form och produktion, industri och masstillverkning. Men idag säljs hans exklusiva möbler från damsalongen som sagt riktigt dyrt. Anna Petrus var liksom många kvinnor länge bortglömd men har verkligen fått en renässans. Marie-Louise Idestam Blomberg hade gjort arbeten för Gyllene salen i Stadshuset. I Paris fick hon guldmedalj för sitt schackspel i elfenben och ebenholts. Parisutställningen innebar ett internationellt genombrott för Swedish Grace. Och det innebar också stora framgångar vid utställningarna under kommande decennier. Men utställningen i Paris banade också väg för nästa stora utställning för Sverige, nämligen Stockholmsutställningen 1930, och den ska vi ta en titt på. Den första var en uppslagsbok över 1900-talets formgivning. Det som fick mig att spana in IKEA var att jag tyckte att det fanns mycket fördomar, så jag ville helt enkelt ta reda på mer. En turboresa i stilhistorien från Mesopotamien till postmodernismen.